Hej hej! I dagens episod ska jag prata om sus-ackord. Hur man kan använda dessa för att dels färga musiken men också för att ge den olika harmonisk riktning och dragningskraft. Jag ska också förklara hur en och samma sus-klang kan få 3 olika namn och funktioner beroende på vilken baston man lägger i botten. Så om du tycker att det här låter intressant så är det bara att haka på. Dagens tema är ju som sagt sus-ackord. Och det här är en typ av ackord som varken har en tydlig dur- eller molltonalitet. Man kan säga att det är lite mer neutralt. Och man gör det här genom att ersätta tersen, alltså den ton som gör att ett ackord blir dur eller moll. Man ersätter tersen med kvarten eller sekunden för att då få ett sus4 respektive sus2. Vi ska utgå från den här klangen. Tonerna A, D och E. Och vi ska behandla A som en grundton först och förstärka det genom att lägga till lösa A-strängen. Då har vi grundton, kvart och kvint, vilket ger oss ett A sus4. Det här tar oss ganska tydligt ner till både dur och moll. Det är ganska sällan som man hör ett sus4 ligga kvar under någon längre period, utan det vill ganska snart lösa sig till tersen då. Om vi tar nästa ton i vår lilla klang här, D som grundton och också förstärker det. Då har vi fått grundton, sekund och kvint, vilket blir ett D sus2. Det här kan också leda till både dur och moll. Däremot kan jag säga att det är vanligare att man använder sus2 under en lite längre period innan det löser upp sig. Det kanske inte ens behöver lösa upp sig alls. Det kan faktiskt ligga kvar ganska länge om man jämför med då sus4 som gärna vill lösa upp sig ganska tidigt. Tar vi sista tonen här, E, och förstärker den som vår grundton. Så har vi grundton, kvart och liten 7. Det här blir ett E7 sus4. Om vi löser det till en durters så får vi ett vanligt E-dominant 7. Men ett sånt har ju också en inbyggd tension som gärna vill lösa upp sig. Antingen till A-dur eller A-moll. Som är ett dominant till tonika förhållande. Så när man får ett 7 sus4 är det nästan som att man får dubbla riktningar. Först vill man gärna gå ner till ett dominant 7 och sen då från dominanten till dess tonika. Man kan ju såklart använda det här i andra omvändningar också. Så om vi tar samma toner A, D och E i ett par andra varianter och löser upp det till alla de här så kan ni få höra hur det låter. Eller ytterligare lite högre upp på halsen. Hoppas jag har hjälpt till att reda ut lite frågetecken angående sus-ackord och att det här är något som ni kan se er använda själva framöver. Glöm inte att ge videon en tumme upp, prenumerera på studiekanalen och gärna tryck på klockikonen så missar ni inte nästa video. Ha det så bra, ciao!